Jag är inte nöjd med att vara stillastående på en viss nivå, utan jag vill hela tiden utvecklas. Jag är inte nöjd att vara bäst i stallet, utan jag vill vara bättre än de bästa. Ja, det händer faktiskt ganska ofta. Senast igår när man är ute och rider i skogen och solen skiner genom träden. Ja, det är fantastiskt. Ingen aning. Många gånger. De säger att man ska trilla av, vad är det, 100 eller 1000 gånger eller vad det är, innan man har lärt sig rida till och med. Så att jag kanske har några gånger kvar innan jag har lärt mig rida. Men jag har trillat av tillräckligt många gånger. Det får inte lov. Jag måste ju tänka efter, för jag kommer göra det. Så då måste jag ju stå för det jag säger. Jag kan inte springa naken genom Stockholm. Det går inte.